Ja, Lars Mendoza Fure, varmt välkommen till Hammarby. Tusen tack. När fick du höra om Hammarbys intresse? Runt mitten av december. Runt 20, lite före jul. Det var väldigt bra. Ja. Visste du något om klubben då när de tog kontakt? Jag visste att det var en stor klubb. Bra supportrar och ja, att det är en klubb som har väldigt stort potential. Det var det jag visste. Som jag förstått du är vänsterfotad, vänstermittfältare och med bra teknik och så kan du berätta lite mer om dina egenskaper? Ja, det är inte så väldigt fel. Bra teknik, bra fart, bra vänsterben, bra högerben också. Skårer en god del mål. Och assist och det hoppas jag får gjort här I Hammarby. De tre senaste åren nu så har du spelat I Ålesund. Hur har din tid varit där tycker du? Det har varit lite grann trubbelt. Jag har varit lite grann skadeutsatt, men kommit mig igenom och lärt mig och utvecklat mig. Jag hoppas att jag kan ta nya stora steg här I Hammarby. Vi Hammarby vi känner ju till Karl-Oskar Fjørtoft som gick till just Ålesund efter tiden I Hammarby. Känner du honom? Han känner jag gott. Tränare I Ålesund och jobbar med talenterna där så ja, bra man och bra tränare. Vi fick också en norrman till oss här för en vecka sen Fredrik Torstenbø. Känner du till honom? Jag känner inte väldigt gott till Fredrik. Jag vet vem han är. Har inte sett han spela än men väldigt positivt till det. Och ja, nu kommer du till Sverige från Norge. Vad vet du om skillnaden mellan norsk och svensk fotboll? Jag har hört något men jag har inte erfart något så det blir spännande att se skillnaden. Jag har hört att det är lite mer spelande här i Sverige men ända där I Norge så det tror du kan passa mig bra. Hur är intresset och fotbollsklimatet I Ålesund? Är det drag kring klubben där? Det är väldigt stor intresse I Ålesund. Där och är det en mellan 8 och 10 000 på tribunen I Tippeligan och Så det är väldigt stor intresse I byn där I förhåll till störelsen på byn. Så här I Hammarby här har vi ibland 30 000 på läktarna. Ja. hur ser du på det att få spela för stor publik? Det ser jag som en fantastisk möjlighet. Kjempespent och gleder mig kjempemye till att spela på Tele2 Arena föran publikum till Hammarby. Jag antar att du inte känner någon I laget förutom Fredrik som du känner till lite grann. Mm. Hur ser du på att få träffa helt nytt gäng lagkamrater? Nej, väldigt positiv. Alltså, jag liker att bli känd med nya människor så jag ser väldigt positivt på det. Nya lagkamrater. Ja. Och din tid här I Hammarby, vad har du för förhoppningar? Jag har förhoppningar om att vi ska göra det väldigt bra den säsongen här. Att jag spelar mye och bidrar med som sagt assist och skåringer. Så hoppas det blir bra tid här. Så känslan nu när det är klart med Hammarby. Hur känns det? Känns väldigt bra, väldigt förnöjd. Så gläder mig stort till måndagen när jag ska starta träna med gutta.